Vi ska göra väte och syre. Vi har en maskin här som ger ström, 13 volt, från sladdar, plus och minus, som åker till varsin sladd här. Åker till vatten, helt vanligt vatten med salt i, och har, då blir det plus blir det syre och minus blir det väte. Lite senare. Nu ska vi smälla den här. Oops, åkte vattnet ur. Jag hoppas inte vätgasen också åkte ur. Vätgasen är ju lättare än luft, så den borde vara längst upp här i den här. Mm. Okej, så många lite. All right. Är du med? Fire. Hörde du? Repris. Producent. Douglas. Han som smällde Oliver.